ma se ti arriva felice. Thank you.
Offside. Nummer 50 i Boden vill Rikola utvisas 2 minuter 5:30. Tid 14:18. Thank you.
verkligen glömt det här. Nummer 13 i Boden, Elias Forsmark, utvisas 2 minuter för skjutning tid 17.30. Nummer 15, Solén, Kallekaukin, visat 2 minuter för raffen tid 19.02. Kiosken är öppen för